Välkommen till dagens match i herrarnas superliga mellan hemmalaget Team Thorengruppen och Jönköpings IK. Ja, där har vi 0-1 och målskytt Max Lindström gör sitt tredje mål för säsongen. Där han prickskjuter in den från backplats. Hjelm söker ner på högren, söker Hjelm igen. Vinner vi tillbaka bollen och där har vi kvitterat. Hampus Ögren som vinner tillbaka bollen högt upp i banan och snabb replik i Thorengruppen. Försvarsspelar Bäckman. Har vi 3-2 läge här nu för Jönköping igen. Det är en straff för Jönköping. Nyström lägger den utanför. Vi har fortfarande alltså 1-1. Hult. Lindberg, vackert framspelat och det är Emil Jakobsson som snappar upp bollen från Thorengruppen där som hade lite koll på den i boxplay där i första läget. Höglin bryter in, Höglin! Vackert mål av nummer 88, Måns Höglin. Bergfors. Vackert av Bergfors. Och han avvaktade utvisningen. Det är en straff till och med. Återigen är det målvakten som segrar. Alexander Gustafsson den här gången som... Höglin släpper den till över till Hjelm. Där har vi... Gavatin till Karlsten. Där har vi ytterligare ett mål och det är Tobias Bergfors. Två snabba mål från hemmalaget. På lite mindre än 20 sekunder skulle man ha gått från 2-2. Försvarsspel Vadsten. Bergfors igen. Tobias Bergfors. Ger hemmalaget 5-2. Bergfors, han gör sitt andra mål. På lite mindre än 2 minuter. Johansson vid boll. Nyström. Och vackert. Och det är Hannes Nyström efter en vacker frislagsvariant. Framspelad av Glimberg. Nyström. Hult. Simon Hult. Vi hade två mål snabbt från Thorengruppen. Nu har vi fått två snabba repliker från bortalaget Jönköping. Då har vi Hemmingberg. Melker Hemmingberg. Otroligt vackert när han prickskjuter in den. Kändes som han bromsade upp den men helt plötsligt tog han fart. Och... Gisterum Glimberg. Hemmingberg. Melker Hemmingberg. Snor Lindberg bollen. Jätteläge. Och där har vi Dennis Svensson som gör 7-5 för Jönköping. Vackert framspelat av Lindberg. Hult. Vackert spelat. Glimberg trampar in. Glimberg trampar. Och Glimberg prickskjuter in 8-5. Martin Glimberg. Och det är Bäckman den här gången. Huglin. Hittar krossen. Och där har vi snabb replik Axel Hjelm. Notoriska poängmakaren Axel Hjelm. Är den som ger Thorengruppen. Söker man krossen där på Bergfors. Får vi läget här istället. Och det är Melker Hemmingberg. Som gjorde 2 mål i den andra perioden. Nu i den tredje så gör han sitt tredje. Han har alltså dubblat sin målskörd. Ögren. Bergfors. Tillbaka till Ögren. Hampus Ögren. Tjong sa det och vi har 7-9. Ögren. Krosset till Johansson och där har vi Tobias Bergfors. Och ett sista avslut. Bergfors hittar in krosset på Johansson. Jättetäck. Och vi har borta seger 9-8 för Jönköping.